Språkförhållanden i Sverige och Norden. Våra nordiska språk. De allra flesta människor i Norden talar och skriver nästan samma språk. Flera av de nordiska språken påminner mycket om varandra. Svenska, danska och norska härstammar ursprungligen från ett och samma språk, urnordiskan, talades under vikingatiden. Isländska och färöiska har sina rötter i urnordiskan. Dock är det skillnad i uttal och ordförråd, svårt att förstå för oss svenskar. Pensionat på svenska, norska och danska. Gist heimili, isländska, och gistingar heim, färöiska. Andra språk i Norden är finskan, samiskan och grönländskan. Finskan och samiskan är inte alls släkt med de övriga språken i Norden. De tillhör en annan språkfamilj, finsk-ugriska. Dit hör även estniska och ungerska. Grönländskan är släkt med eskimåspråk i norra Kanada och tillhör en helt annan språkfamilj. Här är det språkträden, det indoeuropeiska språkträdet först. Och här ser man alltså de olika grenarna. Och här ser man till exempel att de germanska språken finns här uppe. Och de är då förgrenade i en västgermansk och en nordgermansk språkgren. Där de nordgermanska språken är då norska, svenska, danska, isländska och färöiska. Alla hör samman. Är lite mindre släkt med då de västgermanska språken som tyska, holländska, frisiska och engelska. Och är ännu lite mindre släkt med då de romanska språken som bland annat franska, spanska och portugisiska. Så här kan man se hur alla de olika språken är besläktade med varandra. Fast från början kommer de från samma språkstam. Språklagen i Sverige. I Sverige har sedan 1 juli 2009 en särskild språklag som befäster den språkpolitik som antogs 2005. Den omfattar alltså, förutom svenska, även andra språk i Sverige. Lagen består av regler gällande till exempel svenska som andra språk, kanslisvenska och rätten till modersmålsundervisning. I korthet så innefattar det bland annat det här. Vi behöver ett gemensamt språk. Vi ska kunna prata svenska överallt i samhället. Myndigheternas språk ska vara lätt att förstå. Alla ska få lära sig svenska. Alla ska få tala minoritetsspråk och använda teckenspråk. Alla ska få tala sitt modersmål. Minoritetsspråk. Cirka 150 språk talas och skrivs i Sverige. Men det är bara 5 av dem som har status som ett minoritetsspråk. Och dessa är finska, samiska, meänkieli, romani chib och jiddisch. Det finns 3 kriterier för att ett minoritetsspråk ska uppnå statusen som just ett minoritetsspråk. Det ska vara ett språk och inte en dialekt. Det ska ha historisk hävd, alltså det ska ha talats i Sverige under 3 generationer, alltså cirka 100 år. Och att talarna själva vill att det ska vara ett minoritetsspråk. Att ett språk är ett minoritetsspråk innebär vissa rättigheter för de som talar språket. Till exempel i kontakt med myndigheter, förskola, skola och åldringsvård. Sen finns det även dialekter i Sverige. Det svenska talspråket ser inte likadant ut i hela Sverige. I olika riksändar kan man höra varianter av det så kallade rikstalspråket. Till exempel, en pojke kallas för sork på Gotland och påg i Skåne. Geografisk indelning, dock inte så tydliga gränser. Det är inte bara ordförråd som skiljer, utan det gäller då till exempel även uttal, böjning, betoning, intonation, satsmelodi. R-ljudet är ju framförallt den största skillnaden. Vill man då veta lite mer om dialekter så går man in på länken.